Här är ytterligare en tentuppgift och den här gången handlar det om hur man börjar göra en dielektrisk spegel, en spegel som då ska reflektera. Så vad händer när vi lägger på det första skiktet? Uppgiften handlar om att vi har ett material med något brytningsindex. Och på det här lägger vi på ytterligare ett tunt skikt av ett material som har brytningsindex 2,08. Och ovanför här har vi luft, så har vi brytningsindex 1. Nu ritar strålarna en vinkel, men vi tänker oss att vi kommer in med normalt infall. Men om vi har en stråle som kommer in med något fält, cirka 1,0, så kommer det till nytta. En del av strålen kommer reflekteras. En del av strålen kommer att transmitteras. Här kommer vi fram till nästa yta. Och återigen, en del av strålen kommer att reflekteras. Och vi tar bara hänsyn till en reflektion i varje skikt, så ritar den. Annars skulle ni fortsätta reflektera så. Och en liten del av strålen transmitteras också. Så här har vi två fält. E1 och E2. Så uppgiften går ut på att först ska vi räkna ut hur tjockt skikt behöver vi göra för att få så mycket reflektion som möjligt. Vi behöver veta vad händer i de här ytorna, var får vi en fasändring, och det är när vi går från tunnare till tätare material. I det här fallet går vi från 1 till 2 till 1,5, det vill säga här får vi en reflektion. När ljuset kommer in här så går vi från tunnare till tätare, så i reflektionen här så får vi en fasändring. Det vill säga ett fasskift på pi. Eller lambda halva. Så A-uppgiften går ut på att räkna ut tjockleken på det här skiktet. Minsta tjockleken för att få den här totalreflektionen. Och fundera på den här extra sträckan här. Hur lång ska den vara för att de här två strålarna ska deras i fas? Tjockleken är det. Och den går upp och ner. Så den optiska väglängden är 2. Brytningsindex 2,08. Och det ska vara i fas med den här. Här har vi ett fasskift. Så för att den här ska vara i fas så måste den minst ha skiftat en halv våglängd, det vill säga pi halva. Så en halv våglängd. Och sen kan ni givetvis ha ett helt antal våglängder till för att få ett max. Och frågan är den minsta tjockleken, och då blir m lika med 0. Ger oss att den minimala tjockleken ges av 1/4 våglängd i brytningsindex i det här materialet. Och i det här fallet med våglängden 308 nanometer, som är 1/4 våglängd i materialet med 2,08 brytningsindex 37 nanometer. Och det är också svaret på uppgiften. B-uppgiften går ut på att fortsätta med samma material som vi hade i A och att räkna ut hur mycket reflekteras. I A-uppgiften räknar vi ut hur tjockt skiktet ska vara för att reflektera så mycket som möjligt, och B-uppgiften går ut på att hur mycket ska reflekteras. Och vi har en del saker givna. Vi vet hur starka de här fälten är. Det är redan uträknat till oss, och vi har att vi har angivit hur starka fälten är i förhållande till det inkommande fältet. Och vi vet att de här två är i fas. Det var det A-uppgiften gick ut på att räkna ut, så att de faktiskt svänger i fas. Det vill säga att vi kan bara addera dem. Det totala fältet blir då summan av de två fälten som då ges av 1,0. Och vi vill beräkna ut vad är den totala intensiteten. Och då får vi ta den totala intensiteten ges av någon konstant som vi kallar K, det elektriska fältet i kvadrat. Och det här blir då, om vi summerar de här två, så får vi 0,493 i kvadrat. K är 0 i kvadrat. Och det här är ingenting annat än
motsvarar den inkommande intensiteten. Så det är inåt. Så starkt fält har vi för intensiteten på det inkommande fältet. Och vi får det totala fältet som 0,243. Och inåt. Det vill säga svaret på den här, hur mycket reflekteras av det här när vi har bara lagt på det första skiktet i spegeln. Att vi redan här får 24,3% reflektion, vilket är ganska mycket mer än om det bara skulle studsa mot en yta för 4% reflektion.